Lär dig svenska med berättelser på lätt svenska. Träna nya ord, lyssna på uttal och läs med i texten. Du får också ett gratis arbetshäfte med övningar och grammatik som du hittar i filmbeskrivningen. Nu börjar berättelsen. En tallrik med fisk står vid luckan. Den ser klar ut. Den ska till bord 9. Men Nabil stannar. Han ser den gröna såsen och minns gästens ord. Nötallergi. Ett enda fel kan göra någon sjuk. Nabil är ny. Jonas är erfaren och köket ropar efter nästa beställning. Nu måste Nabil välja. Vara tyst eller ta ansvar. Jag trodde att den 3:e veckan skulle kännas lättare. Det gjorde den inte. När jag kom till restaurangen den fredagen hade jag redan jobbat där i 2 veckor. Nabil var ny. Jonas var erfaren. Köket var stressat. Alla väntade. Ändå tog Nabil ett steg fram och sa ett ord som kändes större än hela restaurangen. Stopp. Jag trodde att den 3:e veckan skulle kännas lättare. Det gjorde den inte. När jag kom till restaurangen den fredagen hade jag redan jobbat där i 2 veckor. Jag kunde hitta till personalrummet. Jag visste var rena förkläden låg. Jag visste hur man låg och sa välkomna. Men jag kände mig fortfarande ny. Jag heter Nabil. Jag kom till Sverige för 4 år sedan. I mitt gamla land arbetade jag med min farbror i en liten butik. Där kunde jag prata med kunder. Jag kunde priserna. Jag kunde skämta. Jag visste vad jag gjorde. Men en restaurang i Sverige var något annat. Här fanns ord överallt. Bordsbokning, lunchmeny, dagens rätt, förrätt. Varmrätt, allergi, specialkost, kortterminal, kvitto, nota. Orden kom snabbt och gästerna kom ännu snabbare. Restaurangen hette Kajkanten och låg nära vattnet. På sommaren var den full av gäster. Den här dagen var det fredag. Det betydde lunchstress, eftermiddagsfika och många bokningar på kvällen. Min chef Sofia stod redan vid baren med en lista i handen. God morgon Nabil, sa hon. Du går med Elin idag, men jag vill att du tar fler egna bord. Min mage blev hård. Egna bord? Frågade jag. Ja, du är redo för några enkla bord. Men fråga direkt om du blir osäker. Elin kom ut från köket med en låda servetter. Hon hade jobbat som servitris i 8 år och rörde sig snabbt, som om restaurangen var hennes hem. Vi börjar med att duka om borden, sa hon. Lunchgästerna kommer snart. Jag tog glas från hyllan. Jag ställde dem på bordet med öppningen uppåt. Elin stannade bredvid mig. Glasen lite högre upp, sa hon vänligt. Och kniven till höger, äggen inåt. Jag flyttade kniven. Så, precis. Jag försökte komma ihåg allt. Glas, bestick, servett, meny, salt, peppar. Rent bord, rätt station. Det låter enkelt. Men när man är ny på ett jobb är inget enkelt. Varje liten sak kan bli fel. Klockan 11 öppnade vi dörrarna. Först kom 2 äldre kvinnor. De hade en bokning vid fönstret. Sedan kom 3 byggarbetare i arbetskläder. Sedan kom en familj med ett litet barn som redan grät. Elin nickade mot mig. Bord 6 i ditt. Jag tog ett andetag, gick fram och log. Hej och välkomna. Har ni bokat bord? Mannen vid bordet såg på mig. Ja, Lindström, 3 personer. Jag letade i listan. Mina fingrar blev lite svettiga, men jag hittade namnet. Varsågoda, ni sitter här. När de satte sig frågade jag. Vill ni börja med något att dricka? Det gick bra. Inte perfekt, men bra. Jag skrev vatten, lättöl och kaffe.
Jag upprepade beställningen långsamt. 1 vatten, en lättöl och en kaffe. Stämmer det? Kvinnan log. Ja, tack. Elin stod vid baren och visade med tummen upp. Jag kände hur axlarna sjönk lite. Kanske kunde jag klara dagen. Efter några minuter kom svaret på frågan nästan av sig själv. Jag tittade på mitt block, gick tillbaka till bordet och upprepade beställningen innan jag lade in den i systemet. Det var en enkel rutin, men den hjälpte mig att inte gissa. Vid 11:30 var restaurangen nästan full. Ljudet blev högre. Tallrikar slog lätt mot varandra. Kaffemaskinen väste. Någon skrattade vid fönstret. I köket ropade kocken Mats. 2 dagens till luckan. Luckan var den plats där färdig mat ställdes fram från köket. Där måste allt gå snabbt, men också rätt. Elin visade mig hur jag skulle läsa lapparna. Bord rätt ändringar, sa hon. Läs alltid innan du tar tallriken. Alltid, frågade jag. Alltid. Särskilt när det står allergi eller specialkost. Jag nickade. Mitt nästa bord var 4 personer vid bord 9. De hade rockar över stolarna och såg ut som kollegor på lunchrast. Hej, sa jag. Är ni redo att beställa? En man beställde dagens köttbullar. En kvinna ville ha sallad. En annan frågade om fisken. Den 4:e kvinnan tittade länge på menyn. Jag har nötallergi, sa hon. Vad kan jag äta? Jag kände hur allt blev tyst i huvudet. Nötallergi. Jag hade hört ordet på introduktionen. Hörförståelse till nästa del. Fråga. Vad gör Nabil när gästen säger att hon har nötallergi? Sofia hade sagt att allergier aldrig fick hanteras med gissningar. Men just nu ville jag gissa ändå, bara för att verka säker. Jag tittade på menyn. Fisk, pasta, sallad, pesto, rostade frön. Jag visste inte. Jag ska fråga köket, sa jag. Kvinnan nickade. Tack, det är viktigt. När jag gick mot köket skämdes jag lite. En del av mig tänkte, en riktig servitör borde veta. Men en annan del av mig mindes Sofias ord. Hellre fråga än chansa. Mats stod vid spisen med 2 kastruller och en stekpanna. Mats, sa jag, bord 9 har nötallergi. Vad kan hon äta? Han vände sig direkt mot mig. Vilken rätt? De har inte beställt den. Jag frågar först. Mats nickade. Hans röst blev lugnare. Bra. Säg att dagens fisk går bra om vi tar bort peston. Pastan går inte. Salladen kan gå, men utan rostade frön. Säg också att vi använder separat redskap. Jag skrev allt. Dagens fisk utan pesto. Pasta, nej. Sallad utan rostade frön. Separat redskap. Ska jag säga separat redskap? Frågade jag. Ja, sa Mats. Det visar att vi tar det på allvar. Det här var inte bara en vanlig ändring. Det var specialkost och då måste varje ord bli rätt. När jag kom tillbaka till bord 9 pratade alla samtidigt, men kvinnan med allergin tittade på mig. Jag har frågat köket, sa jag. Dagens fisk går bra om vi tar bort peston. Pastan går inte. Salladen kan gå utan rostade frön. Köket använder separat redskap. Hon slappnade av lite. Tack, då tar jag fisken utan pesto. Jag skrev med stora bokstäver. Nötallergi. Utan pesto. Separat redskap. När jag laddade in beställningen i systemet bad jag Elin kontrollera. Kan du titta så jag har skrivit rätt? Hon läste. Ja, bra. Och säg det muntligt till köket också. Jag gick tillbaka till Mats. Bord 9, fisk utan pesto, nötallergi, separat redskap. Uppfattat, sa han. Det ordet tyckte jag om. Uppfattat. Det betyder,
Jag har hört. Jag har förstått. Jag tar ansvar. Svaret blev tydligt när lunchen blev stressig. En allergi är inte en vanlig fråga. Om jag gissar kan en människa bli sjuk. Därför frågade jag köket, skrev ner svaret, lade in informationen i systemet och sa det muntligt igen. Men misstag kan ändå hända. 10 minuter senare ropade Mats. Bord 9. Vid luckan stod flera tallrikar, köttbullar, sallad, fisk. Jonas, en annan servitör, tog 2 tallrikar snabbt. Han var erfaren och brukade hjälpa alla när det blev mycket. Men då såg jag den gröna såsen på fisken. Pesto. Min kropp reagerade före min hjärna. Jag ställde mig framför Jonas. Vänta, sa jag. Han stannade. Vad är det? Den där är inte till bord 9. Hon har nötallergi. Den har pesto. Jonas såg på tallriken. Det står fisk till 9. Mats hörde oss från köket. Stopp, sa han. Nabil har rätt. Den ska tillbaka. Jonas blev röd i ansiktet. Förlåt, jag missade det. Jag kände mig skakig. Inte för att Jonas blev arg, han blev inte arg. Men för att jag förstod hur nära det hade varit. Mats gjorde en ny tallrik. Den här gången kom han själv ut till luckan. Nötfri fisk till bord 9, sa han tydligt. Utan pesto, separat redskap. Jag bar ut tallriken långsamt. Varsågod, sa jag. Fisk utan pesto. Köket har gjort den med separat redskap. Kvinnan såg på mig. Tack för att du är noggrann. Jag låg, men när jag gick därifrån kände jag inte stolthet först. Jag kände ansvar. Efter lunch trodde jag att det skulle bli lugnt. Det blev det inte. Vid 2:30 kom en man ensam in. Han hade kostym, regn på axlarna och telefonen mot örat. Han satte sig vid bord 3 utan att vänta. Jag gick fram med en meny. Hej och välkommen. Han höll upp ett finger som om jag skulle vänta. Jag väntade. Han avslutade samtalet och suckade. Jag har 20 minuter. Vad går snabbt? Dagens rätt går snabbt, sa jag. Köttbullar med potatismos. Bra. Och kaffe. Jag lade in beställningen direkt. Men just då hände flera saker samtidigt. En barnstol behövdes vid bord 7. Bord 4 ville ha mer vatten. Baren saknade rena glas. Sofia bad mig hämta servetter från förrådet. Jag tänkte, jag ska bara hämta servetterna snabbt. Men när jag kom tillbaka stod mannen vid bord 3 med armarna i kors. Ursäkta, sa han högt. Jag har väntat länge. Jag såg på klockan. Det hade gått 9 minuter. Inte länge för en restaurang, men länge för någon som har 20 minuter. Jag ber om ursäkt, sa jag. Jag ska kontrollera din beställning direkt. I köket stod tallriken klar vid luckan. Jag hade missat ropet. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Vad gör Nabil när gästen klagar på väntetiden? Jag bar ut den snabbt, men inte slarvigt. Varsågod, förlåt att du fick vänta. Mannen tittade på tallriken. Jag sa utan lingon. Jag tittade på mitt block. Där stod inget om lingon. Kanske hade han sagt det. Kanske hade jag inte hört. Kanske hade han glömt att säga det. Men just nu spelade det ingen roll. Jag läser det, sa jag. Jag gick till köket. Mats, kan vi få en ny tallrik utan lingon till bord 3? Mats suckade men gjorde det. När jag kom tillbaka sa mannen, det är svårt att få enkel service nu för tiden. Orden träffade hårt. Jag ville försvara mig. Jag ville säga att jag var ny, att restaurangen var full, att han hade pratat i telefon när jag tog beställningen. Men Elin stod bakom honom och skakade nästan omärkligt på huvudet. Inte nu. Så jag sa,
Jag förstår att det blev fel. Här kommer en ny tallrik utan lingon. Mannen åt snabbt. När han gick betalade han med kort och tog inget kvitto. Tack, sa han kort. Det lät inte som tack, men han betalade och han gick. Elin kom fram. Bra att du inte började diskutera, sa hon. Men jag vet inte om han sa utan lingon. Det kan vara sant, sa hon. Men framför gästen löser vi problemet först. Sedan lär vi oss av det. Nabils lösning var enkel men viktig. Han bad om ursäkt, kontrollerade situationen och ordnade en ny tallrik. Han började inte bråka med gästen. Resten av eftermiddagen gick fort. Jag fyllde på vatten. Jag torkade bord. Jag bar koppar till disken. Jag försökte hålla koll på min station. När kvällen började hade jag ont i fötterna. Det är nu passet börjar på riktigt, sa Jonas och log. Jag trodde att han skämtade. Det gjorde han inte. 6:00 kom kvällsgästerna. De kom i grupper. Några hade bokat. Några frågade om det fanns plats. Ett par ville sitta vid fönstret. En familj behövde barnstol. 2 vänner ville bara ta ett glas vin. Sofia pekade mot bord 12. Nabil, du tar dem. 4 personer. Fråga om de vill ha färrätt först. Jag gick fram. Hej och välkomna. Vill ni börja med något att dricka? De beställde vin, mineralvatten och alkoholfri el. Sedan ville de ha förrätt. Vi delar 2 toast Skagen, sa en kvinna. Och sedan 4 varmrätter. Jag skrev noga. När de beställde varmrätt talade de snabbt. En ville ha fisk, en ville ha vegetarisk pasta. En ville ha biff medium. En ville ha dagens rätt, men utan lök. Jag upprepade allt. 2 toast Skagen att dela, sedan fisk, vegetarisk pasta, biff medium och dagens rätt utan lök. Stämmer det? Ja, sa kvinnan. Och kan vi få extra bröd? Absolut. Jag laddade in beställningen i systemet. Den här gången kände jag mig nästan säker. Nästan. När maten kom ut från köket läste jag lapparna vid luckan. Bord 12. Fisk, vegetarisk pasta, biff medium, dagens utan lök. Jag tog tallrikarna 2 och 2. Vem hade fisken? Här. Vegetarisk pasta? Ja. Biff medium? Mannen nickade. Och dagens rätt, utan lök. Kvinnan log. Tack för att du kom ihåg. Jag ville säga, jag kom inte ihåg. Jag läste lappen. Men det var också en del av jobbet. Senare bad de om notan. Vill ni betala tillsammans eller dela notan? Frågade jag. Dela, sa en av dem. Men vi tar förrätterna tillsammans. Jag stannade i 1 sekund. Dela notan kunde vara enkelt, men förrätter tillsammans och resten separat kunde bli fel. Jag kontrollerar i kassan, sa jag. Vid kassan visade Elin mig. Lägg förrättarna på alla 4 eller fråga om en person vill ta dem. Jag gick tillbaka. Vill ni dela förrättarna på 4 eller ska en person betala dem? Hör förståelse till nästa del. Fråga. Hur löser Nabil betalningen när gästerna vill dela notan? De såg på varandra. Dela på 4 blir bra. Jag gjorde betalningen långsamt. Kortterminalen pep. En betalning gick igenom, den andra också. Den 3:e kortterminalen tappade kontakt. Förlåt, sa jag. Jag försöker igen. Mannen log. Ingen fara. Tekniken har också fredagsstress. Jag skrattade till. Det hjälpte. När alla hade betalat frågade jag, vill ni ha kvitto? 2 ville ha kvitto, 2 ville inte. Jag gav rätt kvitto till rätt person. Det var en liten sak, men den kändes stor. För första gången under dagen kände jag att jag inte bara överlevde passet. Jag arbetade.
När sista gästen gick var restaurangen tyst på ett nytt sätt. Inte tom, men trött. Vi började stänga. Elin torkade bord. Jonas städade baren. Sofia gick igenom kassan. Jag tog bord 9 extra noga. Bordet där nötallergin hade varit. Jag tänkte på den gröna peston på tallriken och på hur nära det hade varit. Sofia kom fram. Mats berättade om allergin, sa hon. Jag väntade på kritik. Du stoppade rätt tallrik, fortsatte hon. Det var bra. Men det blev nästan fel. Ja, och därför följer vi rutiner. Alltid markera i systemet. Alltid säga det muntligt. Alltid läsa lappen vid luckan. Hör förståelse till nästa del. Fråga. Varför säger Sofia att Nabil gjorde rätt? Du gjorde mycket rätt, men vi ska också prata med Jonas imorgon. Jag nickade. Jag var rädd att säga stopp till honom. Han kan jobbet bättre än jag. Sofia log lite. Han kan mycket, men just då såg du något viktigt. På en arbetsplats handlar ansvar inte om att vara äldst eller snabbast. Det handlar om att säga till när något kan bli fel. Efter stängning satte vi oss 5 minuter vid ett rent bord. Köket hade sparat lite personalmat. Pasta med tomatsås. Enkel mat, men jag var så hungrig att den smakade perfekt. Mats satte sig mitt emot mig. Du frågade mycket idag, sa han. För mycket? Nej, sa han. Hellre 10 frågor än en farlig gissning. Jonas kom också fram. Förlåt för tallriken, sa han. Du gjorde rätt som stoppade mig. Det är lugnt, sa jag. Nej, sa han. Det var viktigt. Säg stopp igen om du ser något. Det var första gången den dagen jag kände mig som en del av gruppen. Inte för att jag kunde allt. Inte för att jag var snabbast. Inte för att jag aldrig gjorde fel. Utan för att jag hade tagit ansvar. När jag gick hem var luften kall och ren efter regnet. Restaurangens lampor speglade sig i den våta gatan. Jag hade ont i fötterna, men jag gick långsamt. Jag ville inte skynda. På bussen tog jag fram min telefon och skrev några ord i anteckningar. Idag lärde jag mig: fråga köket, upprepa beställningen, gissa aldrig om allergier. Be om hjälp innan det blir för mycket. Lyssna på klagomål, kontrollera notan. Säg stopp när något är farligt. Sedan skrev jag en sista mening. Jag är inte färdig servitör, men jag växer in i jobbet. När jag kom hem sov min fru redan. I hallen tog jag av mig skorna försiktigt. Jag hängde upp den vita skjortan och såg på fläckarna. Tomatsås. Kaffe. Lite stress. Lite stolthet. Nästa morgon skulle jag tvätta skjortan och gå tillbaka. Jag skulle säkert göra nya fel. Men jag visste mer nu. En servitör bär inte bara tallrikar. En servitör bär information mellan gästen, köket, baren och kassan. En servitör ser detaljer. En servitör frågar när något är oklart. Och en bra servitör försöker inte vara ensam. Den kvällen somnade jag med fötterna tunga och huvudet fullt av röster. Utan lök. Nötallergi. Kan vi få notan? Tack för att du är noggrann. Jag hörde dem om och om igen. Men under alla röster fanns en annan känsla. Jag hade klarat dagen. Inte perfekt, men på riktigt. Och nästa gång skulle jag klara den lite bättre. Frågorna från berättelsen, fråga 1. Vad gör Nabil när gästen säger att hon har nötallergi? Svar. Han frågar köket istället för att gissa och skriver ner vad gästen kan äta. Fråga 2. Vad gör Nabil när gästen klagar på väntetiden? Svar. Han ber om ursäkt, kontrollerar beställningen och hämtar maten lugnt. Frågorna från berättelsen, fråga 3.
Hur löser Nabil betalningen när gästerna vill dela notan? Svar. Han kontrollerar i kassan och frågar hur förrätterna ska delas. Fråga 4. Varför säger Sofia att Nabil gjorde rätt? Svar. Han stoppade en tallrik som kunde vara farlig för gästen med nötallergi. Nu repeterar vi 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Bord, platsen där gästerna sitter och äter. Restaurangen, platsen där gäster äter och personalen serverar mat. Personalrummet, rummet där personalen byter om, vilar eller lämnar sina saker. Bordsbokning, när gäster har bestämt tid och bord i förväg. Fråga köket, kontrollera med kockarna innan man svarar gästen. Hålla koll, vara uppmärksam på vad som händer. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Baren, platsen där dryck förbereds. Köket, platsen där maten lagas på restaurangen. Duka, ställa fram glas, tallrikar, bestick och servetter på ett bord. Glasen, glas som gästerna dricker ur. Dela notan. Låta flera gäster betala olika delar av samma nota. Gå igenom. Kontrollera punkt för punkt. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Bokning. När gäster har bestämt tid och bord i förväg. Beställningen. Det gästen vill äta eller dricka. Kände. Ett viktigt ord som hjälper oss förstå sammanhanget bättre. Systemet. Restaurangens digitala system för beställningar och betalning. Säg stopp. Avbryt tydligt när något kan bli fel eller farligt. Gissa aldrig. Svara inte om du inte vet. Kontrollera först. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Luckan. Platsen där köket lämnar ut färdig mat till servisen. Specialkost. Mat som måste lagas på ett särskilt sätt för en gäst. Menyn. Listan med mat och dryck som gästen kan välja. Allergier. När kroppen reagerar på något, till exempel nötter eller mjölk. Ta ansvar. Se till att något blir rätt och säkert. Jag löser det. Jag tar ansvar och fixar problemet. Vi fortsätter med 4 ord och 2 uttryck från berättelsen. Servitör. En person som tar hand om gäster på en restaurang. Rostade frön. Frön som har värmts för att få mer smak. Pesto. En grön sås som ofta kan innehålla nötter. Allergin. En allergisk reaktion eller risk som personalen måste ta på allvar. Det blev fel. Något gick inte som det skulle. Ingen fara. Det är okej. Problemet är inte stort.